Hej och välkomna hit till Folkkyrkan. Denna septemberdag. Och för att påminna oss alla så är det ju faktiskt 3 månader till juldagen idag. Så att det närmar sig. Ja, det har varit, för oss har det varit lite speciellt här, och flera av oss här i församlingen har varit på bröllopsfester här i helgen. Och ja, det är ju underbart att se hur kärleken strålar i och ut från brud och brudgum, och man känner verkligen att de överlåter sina liv i varandras händer inför framtiden. Och det är stort som förälder att få vara med i detta sammanhanget. Och då har jag tänkt lite grann på det här med kärlek då, att vi kan ju läsa i Bibeln, nu består tron, hoppet och kärleken, men störst av dem är kärleken. Och kärleken är ju viktig för oss alla, och jag vill säga att den är faktiskt livsviktig för oss. Och Guds kärlek, den är ju oändlig. Och den består för evigt. Och sen är det vad det betyder för oss var och en. Det beror ju på oss själva om vi tar emot hans kärlek. Men han har fullkomligt. Han har verkligen förkroppsligat sin kärlek till oss genom att sända Jesus hit. Och sen att han, Jesus, tog all vår synd på sig, så att vi på det sättet kan leva i syndfrihet tack vare det. Och den kärleken som vi får från Gud, den är alltid, den är konstant. Och den räcker, den är universell, den räcker för oss alla. I alla tider. Och det är fantastiskt. Och då kan vi läsa i 1 Johannes 4:10, så står det: kärleken består inte i att vi har älskat Gud, utan i att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Och Jesus säger: ett nytt bud ger jag er, att ni ska älska varandra. Så som jag har älskat er ska också ni älska varann. Om ni har kärlek till varandra ska alla förstå att ni är mina lärjungar. Och det är väl där vi vill vara. I den kärleken. Och få visa för alla runt omkring att den kärleken har förändrat oss, förvandlat oss. Och kanske att andra människor känner att det här är någonting som jag också vill ha och jag behöver i mitt liv. Det vill säga Guds kärlek. Ja, tack Herre för att vi nu får samlas till gudstjänst igen. Tack Herre för att du har planer och dina planer är fantastiska. Och tack att vi alla är en del av den. Vi är högt älskade av dig Herre. Och tack Herre att vi också får älska varandra. Och Herre, jag ber nu att den här stunden som vi får tillsammans, Herre, att vi ska kunna få tala om för dig hur mycket vi älskar dig genom en lovsång. Och tack Herre också för det vi får ta del av i predikan, Herre. Och du ser Herre att vi kommer med längtan och förväntan på vad den helige Ande kan göra i oss var och en. Ja, vi lovar och prisar och tackar dig Herre för det. Amen. Ja, då tror jag det är lovsångsdags. Så en sång som mycket ringer inom mig nu för tiden, det är Jesus. Kom Jesus, vår centrum i mitt liv. För att har vi honom som centrum så påverkar det oss på ett väldigt, väldigt positivt sätt. Att han får vara det viktiga
i våra liv, det som allting centrerar. Det är ju han som är vägen, sanningen och livet. Det finns ingen annan väg. Eller hur? Ja. Så att jag tycker vi börjar med den. Du är mäktig, upphöjer himlen.
Jag ska sjunga en sång. Det kommer upp hela tiden att jag ska sjunga en sång. Den här sången handlar om våran resa. Den resa vi gör, att vi är alltid i väg. Jag brukar ibland prata om den här processen som vi genomgår, som vi ofta tycker är jobbig, eller hur? Och Gud, det är en process som gäller, och han gillar den här processen, det gör inte det jävla gånger. Men vårt hopp, vad är det här? Vi pratade lite tidigare om det här, att vi har faktiskt evigt liv. Och det är det vi kan, vårt hopp, alltså, vi håller fast vid att när vi dör så kommer vi till himlen. Eller hur? Mm. Så är det som så att du kommer ihåg den här jättegamla sången, så får du jättegärna vara med och sjunga. Alltså, det är Ingemar Johansson som har skrivit, inte boxaren utan den andra. Jag är alltid på väg mot en avlägsen destination. Bortom det man kallar tid och rum. Detta mål ger mig mod, ger mig kraft. Att möta de år som väntande ligger framför. I mitt innersta bär jag en bit av ett avlägset land. Ett löfte om att jag hör hemma där. I mitt innersta bär jag en längtan till en avlägsen strand. Att få möta Herren ansikte mot ansikte. Så var jag en bror, var jag en tar mig för, ska jag aldrig släppa taget om denna osynliga hand som Herren sträcker. Nej, var jag en gör, var jag en tar mig för, ska jag aldrig släppa taget om detta osynliga. Om Gud är en lögn, finns då ingen mening med livet. Nej, då är han bara ren förfänglighet. Men jag tror på det ord som det första Kristus har skrivit. Att det finns ett evigt ut hand. Och du vill leda oss genom det här livet med allt vad det innebär. Och du släpper aldrig taget om våra händer. Jag vet att vi försöker släppa ibland, men du släpper aldrig taget. Du finns alltid där. Och du väntar på att vi ska ta oss igenom, och du uppmuntrar oss att ta oss igenom. Så tack för den fantastiska omsorg du har. Och jag ber just nu för var och en som kämpar på djupet. Att de ska känna din närvaro. Och känna hur du just nu lyfter dem upp ur det här. Att du andas på dem, att du andas din närvaro in i dem just nu. Amen. Jag älskar dig. För din nåd ska aldrig svika. Alla dagar är julen i min hand.
från den stunden när jag vaknar tills jag lägger mig igen, så vill jag sjunga om din godhet min Gud. Jag älskar dig och din mål ska aldrig svika. Alla thank you.